Då har vi 13 ekipage som är på väg att samla sig bakom startbilen. Vi har cirka 100 meter till start. Då är de iväg i kvällens åttonde lopp, invändigt ett Voluntary Simplicity. Snabb ut också nummer 3, Robos Brassa. Galopp nummer 5, Tengil. Galopp också nummer 12, Odd Face. Men det är nummer 1, Voluntary Simplicity, som har tagit hand om ledningen. Utvändigt 3, Robos Brassa. Byggledaren har vi nummer 2, Nepals Dandy. Därefter nummer 10, Surprise Power. Det är ett Voluntary Simplicity som är på väg upp till 500 meter på en 11,6. Nummer 2, Nepals Dandy, följer i rygg. Tredje sprinter, nummer 10, Surprise Power. Utvändigt om denna, nummer 3, Robos Brassa. Fjärde invändigt, 14, Magnificent Face. Utvändigt om denna, nummer 6, Make Good, och nummer 7, Mr. Hotshot. Därefter har vi nummer 8, Tudor, i par med nummer 9, Bonnie Snapool. Men allt jämt ett Voluntary Simplicity i ledningen. Utvändigt 3, Robos Brassa. 1000 meter, en 14,8. Höjd nummer 7, Mr. Hotshot, som är ute i tredje spår. Och svar där av nummer 3, Robos Brassa. Där bak nummer 6, Make Good. Ryggledaren alltjämt nummer 2, Nepals Dandy. Medan bakom nummer 8, Tudor. Med ute på sista bort och långsidan, nummer 1, Voluntary Simplicity är det som leder. Utvändigt 3, Robos Brassa. Tredje spår hänger alltjämt 7, Mr. Hotshot. Ryggledaren 2, Nepals Dandy. Utvändigt 6, Make Good. Vi har en passering 1500 meter på en 13,7. På väg in nu i sista svängen, nummer 1, Voluntary Simplicity. Kommer nummer 7, Mr. Hotshot, med nytt angrepp. Mellan hästar nummer 3, Robos Brassa. Medan bak också nummer 8, Tudor. Ut i spåren också nummer 13, Da Vinci Bucco. Vi svänger in för upploppet och har en ryckt undan med nummer 1, Voluntary Simplicity. Jagas närmast av nummer 13, Da Vinci Bucco. Vi har 50 meter hem till mål, invändigt 1, Voluntary Simplicity. Så kommer nummer 13, Da Vinci Bucco. Det blir nummer 13, Da Vinci Bucco. Kvällens åttonde race till Da Vinci Bucco, tränad och körd utav Peter Untersteiner. Grattis! Tackar! V75 härdad, brukar man säga så? Ja, han har varit med en del där, men nu har han inte så mycket poäng kvar, så nu får vi ta vanliga lopp. Det gick ju alldeles utmärkt. Ja, han är vass när han får spara sin speed. Han är väldigt beroende i det och har ryggar, och 300 meter så biter det bra för han. Ingves, han försökte en fräckis där 300 kvar, men han hann inte undan. Ja, det var långt fram, men vi hann upp han i tid. Mm. Hur ska du bära dig åt nästa lopp där när Mr. Chicago ska ut och försöka slå Banks? Det blir svårt såklart. Vi har ju både Oktober Kronos, Mr. Chicago, och ja, normalt sett är ju Banks en klass för sig där, så det var man har sett av honom. Och så på söndag, så det är väldigt spännande igen. BB Sugarlight ska ut i Oslo Grand Prix, och förstår ju på Fredrik och dig där att läget kunde inte varit så mycket bättre. Nej, det var ju bra. Det är helt klart. Och det är ju tuff konkurrens, men han är bra själv också. Det har han ju visat. Han har ju det. Ja, så han platsar i världseliten. Det var ingen tillfällighet i Olympiatravet, för han har ju gjort det. Ja, även i elitloppet som han var riktigt fin. Lycka till där och grattis där. Tackar. Peter Untersteiner och Da Vinci Bucco kommer med en kanonspurt. Och blev svaret i kvällens åttonde lopp.